Karlaplan. Den här fontänen har varit fylld av snö och sand och löv och allt av vinterns otrevliga jox. Och har sett riktigt, som sagt, otrevlig ut också. Under de fina vinterdagarna så har ganska fina stigar gått i den här stora fontänen och bildat tecken som kanske har synts från flygplan, men som man inte har sett från land. Men för det mesta har den bara sett tråkig ut. Nu dock håller arbetare på att rensa upp. Och här ser vi lite av det upprensade. Av detta har den varit full. Och så här ser det ut nu. Man kan inte tro det, men fina sommardagar sen, längre fram i vår. Man kanske kan ana det. En slags grönhet. Nej, det kan man nog inte ana. Men när vattnet ligger på, när det är städat och tvättat här och vattnet ligger ovanpå och solen lyser ovanför. Och en stråle från fontänen här gör att det plaskar överallt. Då kommer det här marken som jag går på nu, den här botten, den kommer vara alldeles turkosgrön och skimrande och fin och se utomlandslig ut nästan. Det kan man inte se nu, men längre fram kommer man kunna göra det. Och här är grejen från vilken strålen kommer att forsa uppåt. Och avloppet, gallret, silen, genom vilket vattnet kommer att strömma ner. Och kanske åka upp igen genom den här, om det återanvänds. Nej, det gör det nog inte.